är det faktiskt dags. Bättre sent än aldrig. Nu är det äntligen dags för Nattsudd. Jag tycker inte det här är rättvist. Om man sitter och pratar strunt kan du göra efter programmet istället för nu när vi ska i sändning. Hejsan, det är Nattsudd som är... Jo, men jag sa ju bara att det är så konstigt med reglerna. Ja, men tyst nu. Håll klabben. Då var det direktsändningen här från för ovanlighetens skull på tv i motsats till alla bandade program som det dräller av i våra mer eller mindre betittade grannkanaler som inte vågar ta steget fullt ut och köra direkt. För det är ju i alla fall så att direktsändningen är ju den sändningsform som är en garanti för närvarokänsla och nerv och schabbel och strul och allt möjligt, inte sant? Jo, det är direkt om att köra direkt. Ja, men sant, då säger vi det. Över till, vad är vi ska över till nu? Vad fan är TV-expressen här? Det ringer nya rymningar på gång, eller Hulgan-frontens... Ja. Programledare, jo. Här är ju gårdagens. Du springer ut och köper... Han på med vad som helst. Vad fan är skriptan? Då säger vi det då. Över till Kumla bunken. Du, jag sköter den här.